Vi står här på Lövbergs lilla arenas parkering, södra parkeringen, och här ska det bli en arena så småningom. Soleman Boyang, berätta. Jajamensan, vi är nu i full fart med att bygga den här arenan då. Och vi har rest hälften av de två långsidorna och hälften av kortsidan ner mot Lövbergs lilla arena då. Och här ska det så småningom bli plats för över 20 000 åskådare. Jajamensan, 20 000 ståplats är det beräknat för. Och det blir fullt? Ja, det kommer det bli. Du, ni har idag dragit igång lite grann med kylrör, berätta. Mm. Det här är då kylpisten som vi håller på att lägga ut, som kommer i långa rullar. Där de är 68 meter långa varje rulle. Och på varje sån här rulle då, så ligger det ju 8 rör. Och det är en ingående och en utgående då, som kopplas ihop till en fördelarledning lite längre ner. Och totalt sett så blir det ungefär 35 kilometer med kylslinga. Det är mycket slang. Ja, det är mycket slang. Du, hur lång tid ska det här arbetet pågå? Det här arbetet pågår nu under denna veckan med att lägga själva pisten, och sen så ska vi även montera sargen då och så. Och sargen är också lite speciell. Sargen är speciell eftersom den är genomskinlig. Så den är, det är ju för att öka liksom insikten till hockeyn liksom. Och runt mitten av december kommer vi ha is här, eller? Mm. Det är ett levande material vi arbetar med, men vi siktar på att vara klara där runt 15 ungefär och ha en is färdig då. Och på annan dag blir det hockeyfest? Jajamensan, det blir det. Det låter bra, tack så. Ja, tackar. Det är 10 grader kallt, det är en härlig vinterdag här utanför Lövbergs lilla arena, och grejerna börjar komma på plats. Den genomskinliga sargen. Micke Johansson, här ska du spela snart. Ja, det ska bli jäkligt kul. Det är en match vi verkligen ser fram emot. Du har ingen större erfarenhet av utomhuslir, va? Nej, inte mer att man åkte som liten på utrinkare i Arvika, men ingen match vad jag kan komma ihåg. Vad blir det speciella med att spela ute, tror du, för dig som spelare? Ja, det är klart. För det första händer det inte speciellt ofta, och det kommer bli extra stor publik och en stor upplevelse. Det tror jag absolut det kommer bli. Du, när du ser dig omkring här och det ska stå 20 000 personer här, det känns skönt eller? Ja, det ska bli jäkligt kul. Läktaren ser tajt och fin ut runt plan, och det kommer bli en upplevelse. Och du, om folk kommer hit så tar de på sig en sån där mössa som du har, va? Ja, den var riktigt varm och skön, och hoppas de går in i shoppen och köper några exemplar av den. Den var snyggare än min. Ja, jag vet inte. Vi hoppas på att det blir en toppmatch här då på annan dag, den 26. Ja, absolut. Det kommer bli en kanonmatch, kan jag garantera. Tack så då. Tack, tack. Det är 5-6 grader kallt, ett fantastiskt snöväder och en underbar hockeykväll. Och bland alla småttingarna födda 00 är det också några gamla gubbar på isen. Håkan Lob, hur känns det? Det känns underbart. Det är som om jag vore 14 år igen. Det är nästan som i Slite. Ja, jag sa det. Jag spelar ju alla mina matcher upp till 14 år utomhus. Så att, första rinken på Gotland inomhus kom ju när jag blev 15. Så att, det här är ju bara... good old times. Fantastiskt kul. Vi har även några andra som oftast kör dubbat. Jan Flash Nilsson, hur känns det att vara på is? Du glömde säga som är 14. Just precis. Han känner sig som 14, jag är 14. Vi läste något annat häromdagen. Ja, när jag började spela hockey då var det ju inomhus. Så jag vet ju inte vad han pratar om, utan det här är ju väldigt kul. Att... det är fantastiskt, det är helt otroligt. Du har en grabb som är med i det här gänget. Ja, det har jag. Och så spelar jag i 00-gänget här i Skårefest. Ja. Och han dribblar bra med dig för en stund sen. Ja, men när vi spelar man mot man så tar han en. Men det, nu är det gränsfall. Nu tar han med snart. Då med om tyngd, och den har Janne. Vi 14-åringar är ju lite större än de 10-åringarna. Ted Björk är också på Hardis. Ja, visst är det. Jag är inte uppvuxen på skridskobanan alls då, utan jag tycker det är skitkul, och vi har precis haft en teammatch här inne i Färjestadhallen. Hur slutar den? Ja, vi råkar få spö av några andra, det andra laget, men det talar vi tyst om. Närkingen är mest bandy, va?
Ja, mycket bandy, handboll och volleyboll och allt möjligt sådär. Men det är kul med is. Skönt för dig att prova på en riktig sport. Ja, jo, tack för det. Och tack för att du såg gubbe förut då. Även fast jag är 30 då så... Ja, ja, jag kommer dit. Det låter bra. Åk ett varv, grabbar, får vi se om ni kan åka. Oj. Två coacher som är spelare för en dag, hur känns det? Känns mycket bra. Kan ni låta bli att lägga er i laguttagningen? Vi försöker, men de är ganska starka, de som leder oss, och de ger oss ingen möjlighet heller. Tycker du att Conny har gjort en bra uttagning? Ja, han har nog gått på gamla meriter, tror jag. Du sitter alltså ganska mycket bredvid du alltså? Ja, jag vet vart jag hör Emma. Jag såg dina femmor där inne, och det ser ut som ett slagkraftigt gäng. Ja, i alla fall har varit. Vi får se hur det funkar idag då. En del ser lite överviktiga ut. Ja, några, men det har gått några år sedan de var aktiva en del också. Men annars tycker jag de ser väldigt vältränade ut faktiskt. Vi har en kollega till Conny här i coachbåset, Gunnar Johansson. Hur delaktig har du varit i laguttagningen? Ja, 50%. Ja, vi är ju delade på. Det sägs att Kulon ska vara med där också. Nej, det är nog mer ett rykte än sanning. Vad tror du om chanserna mot A-lag? Skulle bli grymt besviken om inte vi vinner det här lätt. Ja, men nu titta vad vi har där inne. Räkna landskamper och grejer och NHL-matcher, så är vi ju totalt överlägsna. Marcus Paulsson, hur känns det? Mycket bra. Man är historisk nu, så det känns bra. Berätta om målet. Nej, jag bygger upp anfallet själv och sen så... Avslutar själv. Det var bara mitt mål. Du, isen blir sämre och sämre. Det gynnar inte direkt er, va? Nej. Det är vi som har tekniken. Det är vi som har tekniken, så de... Jag vet inte, det är helt okej isen. Fart slår inte rutinen. Nej. Rickard Wallin, comeback utomhus, hur kändes det? Det var kul, jätteroligt och lite ovant på många sätt, både med axeln och med isen här ute. Men det var riktigt bra, men man blir varm lite i grejerna, om det är kallare utvändigt och varmare invändigt så känns det ingen större skillnad mot att spela in. Om det bara slutar snöa så hade det varit perfekt. Inga känningar av skadan? Nej, de var snälla mot mig, de legenderna. Målskytt i comebacken? Målskytt, ja. Det känns alltid kul att göra mål. Det var ju ett tag sedan sist. Samma sak där, de var snälla mot mig. Jag fick stå fri, så fri kommer man förmodligen inte få stå många gånger. Ni rådde på dem först i sista perioden? Ja, jag tog dem att växla upp. Det hade blivit tråkigt annars att få höra den resten av gångerna man ser dem här. Då laddar vi om för andra dagen då? Ja, verkligen. Det ska bli skitkul. Tack så mycket. Tack själv. Yngst på träningen är alltid Puckpöjk. I Färjestad heter han Oskar Klebo, med nyss fyllda 17. Yes. Ja, det har blivit en grej som gör varje träning, att den som är yngst får ta puckarna, och det är jag för tillfället.
Det är en puck som du inte lägger i den där hinken, va? Nej, det är väl en som jag hade tur att få in igår. Så ser han ut, ja. Yes. Första elitseriemålet. Yes, skitkul. Det var lite så jag hade tänkt mig att första målet skulle se ut, men ja, målet, skitkul. Du har fått debutera i Färjestad, du har gjort det bredvid Sanne Lindström. Säg någonting om honom. Fantastisk spelare. Höjer mig väldigt mycket. Underlättar väldigt mycket spelet. Och det känns tryggt att ha han bredvid sig. Han snackar mycket och jag får ut maximalt av mitt spel i alla fall, tycker jag. Så det är fantastisk spelare. Mentor och pappa åt först Jonas Brodin och nu Oskar Klebom. De lär sig mycket tricks och knep av dig. Ja, det vet jag inte riktigt. Och däremellan har jag haft Grundel också. Han är några år äldre, men jag tycker det är jättekul att spela med de här unga killarna och få se deras utveckling. Och sen om jag kan vara en bidragande orsak och hjälpa dem lite på vägen, så är det fantastiskt kul. Du, vad är de bra på? Beskriv dem. Och framförallt så är de väldigt talangfulla alla tre, men det som de har ju bra huvuden och är beredda att jobba och är väldigt lyhörda och lyssnar och tar mycket intryck, framförallt då från Leffe som är backtränaren. Och Leffe har lärt dem mycket. De har haft alla tre i Skåre här och det är välutbildade backar. Vad kan du lära dem? Ja, försöka få lite lugn i spelet och så, och prata mycket och just så här mellan byten och så, tror jag. Det vet jag själv när jag var ung och tyckte det var väldigt skönt att spela med en äldre kille i Huddinge som pratade mycket med mellan byten om vad man kunde rätta till och vad man gjorde bra och så. Och då vet man lite vad man ska rätta sig efter ute på isen. Men sen är det ju nu som Klebom som jag spelar med sista matcherna här är ju väldigt duktig. Han tar ju mycket, mycket initiativ själv på isen och det är väldigt skönt. Berätta lite, vem är Oskar Klebom? Ja, vem är han? Stor, ganska rörlig back. Bra pass. Ganska bra skott. Kapten i landslaget? Ja, haft turen att få vara under de här åren jag har varit med. Men ja, bara se vad som händer. Och här i båset är en febril aktivitet under träningen. Där kommer puckar, både högt och lågt. Så gjorde det ont. Hasse Jonsson, en av två materialare. Vad är det som händer i båset under en träning? Serverar vi lite dryck, vårt vatten och sportdryck. Sen är det ju påfyllningar redan naturligtvis. Och sen om det är servarmer, om jag har glömt något där inne eller någonting går i sönder, så får vi ju ringa in och hämta. Du, är det 50-50 på sportdryck och vatten eller vad föredrar de? Ja, det är ungefär 50-50. Du har en spännande låda här också, kan du visa? Med lite skruvmejslar och taxar. Även en vit tabletter. Ja, lite av varje. Bryne är en nyckelpryl. Ja, det kan ju hända att det åker ihop och du måste skärpa lite under träningen, så det kommer det ibland. Och lite klubbor lite längre bort har vi det också. Ja, klubbor där, det har de ofta med sig ut, men det händer ju att man går i sönder och får ni springa in och hämta ner. Du, vad finns i de här röda flaskorna här på särkanten? Det är målvakterna det. Så de kan... Vi dricker ju inte hjärnumugna när jag har galler, för jag har inte. Du har även en låda lite längre bort här. Ska du hämta den? Får vi se vad det kan vara i den. Vad tror du det är? Spännande. Ispåse. Så spännande var det. Du, finns det inte is så det räcker här ute? Nej, men inte i en plastpåse som ni behöver ha ibland när ni får en puck på oss här då. Nu ska kylas ner snabbt. Och den där finns alltid med på träning och match? Ja, alltid. Nu, vi ska inte hindra dig i ditt jobb, utan det är lika bra att du kör igång. Bra. På en liten tron mitt i mellanbåsen så sitter Erik Granqvist. Vad är det du gör? Jag filmar målvakterna. Kollar att de, framförallt nu Torpet och Andro, i och med att Torpet är på väg tillbaka. Han ser riktigt bra ut. Och, det är slutet på trappan nu, så förhoppningsvis så är det nära att han är tillgänglig. Så att jag bara filmar han och sen visar hur bra det ser ut. Förstärkning. Låter jättebra det, men du är inte så mobil just nu. Nej, nu är det är 6 dagar kvar nu med gipset. Sen kommer jag vara överallt som vanligt, men... Jag får jobba mer. Jag skickar ut Kåberg på små uppdrag och så vidare. Så att jag får
jag får använda spelarna och göra det jobb jag gör normalt på isen. Längtar du efter att plocka bort chipset? Ja, jag längtar mycket. Men framförallt längtar jag att matchen ikväll ska starta och att vi är fruktansvärt beslutsamma och bestämda från start. Hoppas vi också. Tack. Ja, tack.